var så länge sedan. Alltså ja, det har ju inte sett sedan studenten. Det här måste du lägga ut på YouTube. Jag kommer bli mobbad om jag lägger ut det här på YouTube. Nej, men du kan ju göra sedan länkat. Ja. Så alltså, det är så. Eller så tar jag bara mobbningen. Ska jag bli? Ska jag bli en YouTube? Ja. Hade du prenumererat på mig? Okej, jag kommer få tre prenumeranter. Okej, allvarligt, jag kanske börjar med. Vi ska alltså till Öland, men det har ni ju redan sett på mitt intro. Norrköping. Vi är i Norrköping. Mitt i Norrköping. Vi har 3,5 timmar kvar. Vi har åkt i 1,5 timme. Va? Det var i Söderköping, det var massa rödljus. Det var rödljus. Ja! Ja, det var det. Vill du kissa? Nej. Är du jättekissnödig? Alltså, är det akut? Skål. Men det var den faktiskt inte. Förlåt, men den här bilen vill inte riktigt som jag vill. Det är han, det är gubben. Är det? Ja, det är det. Men var? Nej, vi kan inte åka. Vi kan inte åka förbi gubben. Nej, det smakade pepparkakor. Vad smakade det? Inte rekommend. Det var du som ville köpa den här. Så. Ja, men den såg ju god. Karamell, jag trodde det skulle vara. Men det var väl inte karamell? Alltså, hur stor är det? Jo. Chokokaramell. Det är inget bra. Nej. Rekommenderas ej. Rekommenderas ej. Vi har sagt det 3 gånger, vi har liksom fortfarande inte kommit ur Söderköping. Vi är helt fast. Men vi ska kissa på en mack här. Och köpa på Cirkel K. Och köpa korv till Milla, så hon har inte ätit lika mycket godis som jag har. Men jag har inga skor på mig. Framme om ni inte förstod det. Fan vad ful jag var nu. Men gud, hur kunde det bli så här? Vad är vi där? Hör om? Nej, vi hör inte. Vi måste komma ut. Måste komma ut. Okej. PRP. Okej, så vad händer? Vi fixar oss. Det gör vi. Och vi ska ut. Spela. Vad är klockan? Typ 5. De har hyrt cyklar. Vad hemskt att stå där och läsa själv. Dags för utgång. Nu ska vi jag vloggar. Här är cyklarna. Det är Ingvis och Gärd. Va? Hela cyklet är Gärd. Ingvis och Gärdis. Ja. Okej, det är asbra. Jag kommer showa hela. Det gör inget. Jag har det här. Korsning. Okej, det här är galet. Nu är det eftermiddag. Men alltså när det blir mörkt. Nej, jag skulle gå på toa. Och sen så öppnade jag bara dörren. Och då var det ju pappa och hans barn som var där inne. Och inte hade låst. Så det var ju lite stelt. Min är jag glad. Och så gjorde hon så här. Hände sig av plast. Så gjorde jag så här och det bara. Ja. Kolla hur mycket jag förlorar på det där. Ditt var precis ett stäcke. Du kan få lite av mig. Det ser jättefult ut. Oj. Milla skäms över mig. Var det gott? Ja, väldigt gott. Just. Jag känner lite matkoman. Inte jag. Nu ska vi ta cyklarna och hämta mitt lägg, för att det har jag glömt hemma. Och sen ska vi till slottsruinen. Mm. Till solnedgången. Ja, kolla på solnedgången. Så mysigt. Du rasar, ja. Ja, jag märker det. Okej, köra. Det var lite trögt.
Ska vi åka till slottet? Frågan är om jag kommer komma ut. Nu när de har släckt och låst in mig. Så drick med mig. De kör det andra vägen. Va? Nej, kör i kapp dem. Jag sparkar igång. Faster, you have to take picture. Yes, I take picture, but we have to komma i tid to the solnedgång, you know. De säger att jag skämmer ut dem. Vad fan tror de att de gör med mig då? När de står och fucking gör ett hjärta framför solen. Nej, men alltså, snälla noll. Snälla noll. Någon. P12. Ja, men jag bytte dialekt i finlandssvenska. Ja, det är bara finlandssvenska. Vi ska pida fram till de andra flickorna. Milla och Mall. De har live musik någonstans, kan vi sätta oss där? Ja, men det är typ där vi var förra gången. Ja. Nu åker vloggen upp igen, hörni. Kan vi ha lite eld i? Vi sitter på någon ställe nu. Och jag har blivit göteborgare. Jag har blivit göteborgare. Och det är riktiga göteborgare här på. Jag gör ju så bland riktiga göteborgare. Och så har vi hittat vänner från Stockholm. Jag vloggar. Nej, men se. Vad har vi beställt? Rhapsody. Rhapsody, det är en massa hallongrejer. Sätt emot mig. Nej, men här sitter vi. Nu sitter vi här i år igen. Den berömda bänken bakom framför banken. Du ser på mig och jag ser på mig. Kikar man igen. Kastan. Nu ska vi cykla hem. Men nej, jag är vägvisare den här gången. Andra sidan, är ni klara? Ja, det är bra, mannen. Vi är hemma och jag har pyjamas. Klockan är 2. Nej, vad? Klockan är 2. Och jag ska sova. Va? Skrattar du? Skratta. Nu ska vi sova. Det är allt jag försöker säga. Vänta, jag måste börja.